8. Hur många fler språk kan vi? 8. 8 får ni inte glömma. Franska kanske. Ja. Det heter väl typ Unge. Jag sa ju wit. Nej, det heter inte. Det heter Unge. En kap... Oh, det är en Captain Morgan. Ja. Vad hittar du på nu? Ja, det här ska bli spännande. Det här är en Café de Neres. Café René Grande. Café René är då företaget som har gjort den och Grande är stilen. Men en Grande Intenso, så att ja. Ja, lite mer. Kan det vara morgonger? Förhoppningsvis mer smak i. För den första Granden var i första luckan, va? Ja, jag tror det. Men här hade vi Grande. Ja, det var lucka 1 och den är ju ingen höjare. Det är annan tillverkare också. Men vi ska in i lådan också. Då ska vi se, är vi en 8? Jag har en röd italienare från Greenboxen. Röd italienare som heter Romo Rosso. Ja, ett litet mönster i Greenboxen. Ja, väldigt mycket från Italien. Och varannan. Väldigt mycket varannan. Varannan röd och varannan vit. Ja, men inte så mycket att se. Nej. Tråkigt. Inga museande än så länge. Nej. När kommer de? Vi vet ju att det är en i lucka 24. Men ja, man hade ju hoppats på att se någon på vägen. Ja, när de ändå har små trevliga flaskor. Jag gillar storleken på flaskorna förut. Ja, 187 ml, 14%. Så att, jo, jag tackar. Jag sparkar igång ganska kraftigt ändå. En julebrygg från Amager. 6,5. Det ska vara en... vad heter den stilen då? Det här är lite... Det här har ju doft av... Julebrygg. Amalgam. Ja. Ah. Vad gott. Det luktar inte så mycket. Men... Tyckte jag så. Korn och rågmalt. En gammal, trevlig... Montepulciano 60% och sen så en lokal druva, Sienese, på resten gissar vi då, eftersom det inte står. Jag ser inte Granden ut så Granden, men den ser ut en bättre färg än vad den tidigare hade redan där. Ja, den är svart till att börja med istället för den här konstiga... bruna, liksom utvattnade färgen. Jag tvivlar på att den kommer vara någon av mina favoriter. Luktar ju lite mer som ett barn. Det är alltså en röd råg ale, eller en red rye ale. Ja. 600% och det här ska vara deras julebrygg, så lite mer jul. Tema i tanken. Jag tänker att den borde ju smaka ganska mycket förhoppningsvis då. Tar du på alla? Ja. Det verkar inte vara jättemycket julkrydda i den. Annars ja, det, vi börjar väl med den då, får vi se den här gången. Lite av rågsötman, men jag vet inte om det var så juligt. Ja, men det kan du tycka. Eller, vad är en julöl idag om du tittar på julöls släppslista på systemet? Jo, men du har ingen apelsin, du har ingen saffran, du har ingen av de här klassiska julkryddorna. En rågskiva, lite vörtbröd. Ja. Inte så mycket jul, men absolut trevlig öl. Passar säkert bra till julmaten. Mat. Medspelare skulle jag säga. Ja. Kanske inte. Här vill du ha den till. Vill du ha skinkmacka till det? Det vill man ha. Gärna med någon sån grovkorn i senap. Ja. Eller lite äppelmos. Men ja, vi får väl. Du är inne på kaffet du.
Ja, jag tänkte en vanlig slätkopp kaffe bara. Det är det ju inte. Nej. En vattnig kopp kaffe. Amerikanskt. Här skulle man behöva dra ner kaffemängden. Ja. Så det blir men, mer. Det här är inte gott. Mer den kaffestandarden som vi är vana vid i Sverige. Det ska vara starkt och du ska kunna ställa skeden rätt och lyfta kaffekoppen med skeden. Så farligt är det ju inte. Men det här är ju väldigt vattnigt och du har en bra smak tycker jag ändå. Jag är inte lika gnällig som... Alltså, den här är bättre än förra grannen. Bättre än förra grannen. Och tog mycket bättre än... Kommer du ihåg vi köpte Starbucks grände? Ja, den är katastrof. Men jag tror att vi ska dra ner den här om vi springer på den någon annan gång. Ja, vi köper en skärva. Men nu tänkte jag att vi tar bort ifrån... Det två streck. Utgår från vad som står på liksom. Det måste man göra. Första gången ska man alltid följa instruktionerna och sen så får man börja tweaka receptet efteråt. Så är det. Nu ska vi ta en liten skvätt vin. Jo, jag tackar. Jättemycket röda bär och frukter. Inte alls i din smak. Jag trodde du skulle gilla att den var fruktig. Det gillar jag. Det är en fruktig smak. Du har ju nästan till noll tanniner i den här. Nej, det har du inte. Jo. Jag smakar på den. Du har ju ingen strävhet eller bitterhet i den här. Ja, jag ska ta och nolla med en gång, ska vi se. Om det inte var så att alla tanninerna var i den delen av flaskan. Bara... Jag kände en... De måste ha sjunkit ner till botten så att det inte fanns någonting kvar i toppskiktet. Väldigt, väldigt lite tannin. Tanniner finns ju alltid i alla röda viner, men det är väldigt lite. Då har ju fruktigheten tagit över. Ja, fruktigheten för min del blir det så här att jag tycker att jag får en fruktexplosion i smaken. Smakar jättemycket frukt. Så när det sväljer den så ligger det som en liten... härlig hinna över tungan med bara tannintorrhet som man bara... Jag skulle säga röda vinbär, svarta vinbär, björnbär, alltså mycket här röda och mörka bär. Det finns ingen eftersmak, det finns ingen, alltså det är så här, ta en smak och sen puff, borta torrhet. Tråkigt. Nej, det är ganska bra eftersmak på den här ändå. Jag vet inte om vi fick fel på glasen eller någonting, eller upphällning eller någonting, men jag känner inte att jag får någon eftersmak alls. Och så kan det bli ibland. Ja. Ibland får man ju olika, så även om man delar en flaska så kan du få mer fällning eller vad. Alltså, det finns ju... Ja, sen så har vi ju olika smaklökar och känner olika saker. Mm. Så det kan vara att mina smaklökar känner eftersmaken längre än dina som tycker att nu är vi klara med det här, vi klipper här. Pop. Ja. Eller dina smak. Mina känner att det här tar slut och dina bara är... Vi låtsas lite till här. Vad fan ska vi göra? Annars får vi inget mer. Precis, så är det. Men vi får väl se vad som döljer sig bakom klockan 9 imorgon. Så tills dess... har du? Se 9, vad är det för dag idag? Den är 9:e, men vad... Lucka 8 drack vi nu. 8, 9 imorgon. Ja. Vad är det för dag idag? Jag snurrar in i. Du har inte koll på någonting. Nej. Vi ses imorgon. Ha det.